Varsågod åklagaren, inled vittnesförhöret. Ja, tack. Ja, Johan, jag tänker att du kan själv berätta vilken roll du hade i det här ärendet och vad du kom in i bilden och ja. Så vidare. Ja, jag gjorde nattpasset 30, natten mellan 30 och 31 okay. mars. Ja. Ja, jag klär på vid 22 och vi fick ganska omgående att vi skulle styra mot hör. Mm. Då hade vi en försvunnen person. Mm. Och det vi fick var att personen hade sett eller umvatt på Möllevägen i hör. Så vi styrde ju mot adressen. Och som vi normalt sett gör när vi letar efter försvunna personer, vi samlar information om var personen kan vara. Och ja. Så det var egentligen vår roll. Tidigt skede att vi letar efter en försvunnen person. Mm. Och starta hela passet med att försöka inhämta information var personen i fråga skulle kunna just det. Tagit vägen. Jag tänker, om man börjar med själva polisinsatsen där i det läget, kan du säga någonting om hur den organisationen såg ut? Hur många var ni till exempel som är involverade och hur arbetade man liksom väldigt, om vi säger, väldigt översiktligt liksom här nu från polisens sida? Vad kan du säga om det? Jag vill minnas att bägge våra bilar, vi var två bilar som utgick från Eslöv den natten, att vi bägge styrde mot hör tillsammans med en hundförare. Mm. Och jag vill minnas att vi hade en helikopter uppe den natten också som gick över hör okay. och leta tillsammans med vårt yttre befäl som utgick från Lund den natten. Mm. Just det. Och vi samlade information och yttre befäl tog väl ganska omgående tidsuppfattning, jag har inte koll på hur länge han var i hör innan han inledde ett MSO då. Vad är ett MSO? Ja, det är, vi använder, det är en term vi använder för att leta efter försvunna personer. Okay. Där vi strukturerar upp vårt arbete. Ja. Okej, okay, så det var ett strukturerat arbete enligt MSO? Ja. Helt enkelt. Ja. Ja, det blev det en stund in på natten där. Ja. Just det, och din uppgift då och din kollega förstår att ni styr mot Möllevägen. Ja. Ja. Och vad hände där? Eller vilken information? Vad gör ni och vilken information kommer till dig här? Vi har ju inte så mycket mer än det som vi har fått till oss att hon skulle umvatt på Möllevägen 16. Och vi styr ju mot adressen och vi knackar på. Och ja, får hålla alltså kort förhör om information. Den informationen vi hade fått till oss var att personen hade lämnat klockan 2 på natten. Och det var det vi hade att tillgå. Och att det fanns ett vittnesmål som eventuellt skulle ha sett personen, Elin då, klockan 7 på morgonen. Och då hade vi det som någon sån här sista kända plats. Mm. Så då försökte vi liksom utreda nu, när gick hon, var det Elin man såg klockan 7 på morgonen. Så det var min första uppgift att åka hem till adressen och hålla förhör. Fanns det oklarheter, sa du, i det här iakttagelsen vid sjutiden, eller? Där och då visste vi inte det, utan det var en uppgift vi hade som vi där och då som säga, använde oss av. Ja. Sen hörde man ju vittnet under natten där. Ja. Där den uppgiften då började liksom sina ut att det nog inte stämmer. Det inte stämde. Ja. Okej. Okay. Ja. Och du sa att du eller ni höll ett kort första förhör där med vem då? För Filip. Med Filip. Mm. Mm. Och du berättar lite om det förhöret då. Hur fick ni kontakt och var hölls det här förhöret? Jag och min kollega knackade på och Filips pappa öppnade. Ja. Filip låg och sov. Och vi bad att få prata med Filip och han gick och väckte Filip. Och Filip kom ut och mötte oss i hallen. Mm. Och ja, vi förklarade varför vi var där. Och vi ställde ju initialt frågor lite vad han visste om var Elin kunde ha tagit vägen. Mm. För i skedet, som sagt, vi har ju en försvunnen person. Mm. Så vi vill ju bara ha så mycket information som möjligt för att kunna fortsätta letandet. Mm.
Så då höll vi ett förhör. Vad är det för information du får där? Vi har ju precis förhöret här, men jag tänker det kan vara lämpligt att du ändå bara sammanfattar det. Liksom, ja, nej, men absolut. Vad är det för typ av information du får? Liksom, här? Ja, vi får inte så mycket information. Det är att de har umgåtts. De lämnar, att hon, Elin, ska lämna klockan 2. Det är väl egentligen väldigt kort summerat det första förhöret. Det blir inte så mycket mer matnyttigt än vad vi visste när vi kom till platsen. Hur är han till sättet? Ja, han sov ju när vi kom dit. Han verkar inte jätteförvånad att vi är där. Vad jag förstod det så hade det varit polis på plats under dagen. Det var ju mycket folk ute och letade. Det stod väldigt mycket folk utanför bostaden. Så var väl inte jätteförvånad att vi var där. Sen är det svårt att säga, han har precis vaknat trött. Men det var ju lite lågmäld eller... Ja, ska man förklara det? Ja, lite, ja men trött är väl rätt ord. Han var fåordig. Verkar han nykter? Ja. Ja. Eller var det någonting som verkar? Verkar han liksom frånvarande, förvirrad eller så? På annat sätt än att en vanlig trötthet, sa du? Nej, allmänt trött. Ja. Lite fåordig. Ja. Svara på frågorna, men det var väldigt korta svar. Gör ni någonting annat? Eller du? På platsen där? Ja, efter första föret så går vi ut och samspråkar. Min kollega är ju med inne i huset och tittar runt lite. Medan jag pratar med Filip. Vi går ut och samspråkar med ett befäl som har kommit till platsen. Och... Vi bestämmer oss för att ta ett förhör till där vi försöker få lite mer information om kvällen. Och då tar jag ett förhör till. Hur lång tid efter det första är det? Kommer inte ihåg, men rätt kort inpå. Ja. Jag vet att jag informerade honom att jag eventuellt kommer ringa upp om vi behöver veta något mer. Det var hyfsat kort inpå. Där vi kände att vi behöver ha mer information. Om de hade, alltså, har de råkat eller har han någon aning om vad han kunde gå. Men det var, vi fick ungefär samma story. Lite mer information kanske än vad som de hade gjort. Mer detaljerat. Men det gav oss inte jättemycket mer att gå på. Och efter det förhöret så åkte vi in till polisstationen i Hör som bara ligger 100 meter från platsen. Som inte används nattetid. Där mitt befäl och min kollega som är båda utbildade i MSO började strukturera upp det medan jag försökte ringa runt lite till kompisar. Och jag ringde även upp där vittnet som skulle ha sett henne klockan 7. Bara upplysningsvis ville ha lite information. Ja. Just. Så ni följde upp olika typer av information helt enkelt som inkom här under. Ja, eftersom jag inte är utbildad MSO och min kollega har det, så tog jag den uppgiften att söka samla mer information kring vad som har hänt eller var hon kan vara. Ja. Och vi hade då hundföraren ute. Och den andra Eslövsbilen var också ute och leta. Medan vi tre var inne på stationen här. Jag gav mig själv ut ett par gånger med bilen själv. Just det. Åkte till några ställen. Ja. Och jag tänker i kontakterna med Filip här. Gör han någonting annat utöver det han säger? Jag tänker kanske om han visar någonting eller så. Ja, vi frågar ju honom som sagt. Vi fick kolla. Han berättade att han hade varit i husbilen på... I trädgården eller på tomten. Ja. Min kollega frågade om vi fick kolla där. Och det hade han inget emot. Så min kollega och han gick bak och tittade. I husbilen. Och jag frågar honom också när han senast pratade med Elin. Och då tog han upp sin telefon och visade att han hade skickat sms. Och då vet jag att han hade skickat på morgonen. Och sen hade han också skickat någonting på eftermiddagen. Jag kommer inte ihåg riktigt tiderna. Men jag kommer ihåg att det var 2-3
3 sms på morgonen och 1 på eftermiddagen. Ja. Den 3 dagen efter då. Ja, just det. Säger han någonting om framtiden? Jag tänker om de hade haft, hade de några gemensamma planer eller så som han säger. Jag vet att han berättade att de skulle ut och gå dagen efter. Och det var väl det, något i den stilen det stod de första sms'en, att när hon skulle komma, om jag minns rätt. Och jag vet också att rätt sent på natten fick jag tag på en kompis. Vi kan inte minnas hennes namn. Som också berättade att de skulle umgås på eftermiddagen. Mm. Och då börjar man ju tänka, har vi två som säger samma sak? Mm. Fast de två olika, och det vet jag att vi pratade om. Att det blir lite märkligt, men sen är det ju inte såklart man kan träffa två personer samma dag, samma eftermiddag. Men det blir lite motsägelsefullt, för tiderna var ungefär detsamma. Mm. Jag har för mig ett kompisen, så har vi 13 och Filip vi 14. Mm. Då blir det lite för oss, lite, det är ju lätt tajt med tid om man ska umgås med en kompis klockan 13 eller 14. Så att det vet jag att vi pratar om också. Och det lämnar vi också över till muntligt till våra befäl som tog över och de andra som kom. Att det var lite story som inte riktigt gick ihop tidsmässigt. Nej, just det. Och vilken tid hade du lämnat över så att säga då till nästa... Ja, de går ju på klockan 7 på morgonen. Mm. Och då var vi ju kvar. De kan väl ha rullat in någon gång vid 7:30. För de får ju absolut, de åker ut direkt. Mm. Okej. Okay. Det blir ju ingen väntetid, vi måste ju bli avlösta för eftersom vi har slut till var 7. Mm. Och vi har jobbat hela natten ju med ärendet. Och då skickar man ut pågående patruller ganska omgående. Och det pågående yttre befälet skickas ju direkt dit för att ta över ledningen. Mm. Och sen var det ytterligare en gruppchef som skickades. Och de var 2 befäl där. Så det du har berättat nu, det pågår fram till under natten till den 31 helt enkelt här. Ja. Och du stämmer. Var där vid 07:30 säger du. Stämmer. Ja. Tack, då stannar jag där. Ja. Då ska vi se, advokat Persson något? Jag har ingen fråga. Nej. Eller advokat Gustav? Jag har inga frågor. Nej. Ingenting där heller, då stannar vi där. Mm.